passo. Buonerai. Men det var perfekt alltså. Så ja. Ja. Killa. Oh, va? What the fuck gör du? Ah. Jävlar, what the fuck? Jaha, det är. Åh, det där räknas det? Alltså, skjut upp nu, alltså, du ska klara det. Där är han. What the fuck? Vad är det här? Nej, vänta, fylla. Ja, men det var... Dags för att ge den här killen gaffa. Men dags för att ge den här lilla ungen som gör sin jävla pirouette och lite gaffa, så... Jalla, det är Ahmed här. Tack för den här lilla ungen alltså, som tror att han är något med sina jävla pirotter. Han ska få gaffa alltså. Aj, aj, aj! Vad gör du? Aj, aj, aj! Ja. Alltså det var fint, men jag bryr mig inte. Ja. Ja, snälla. Men nej! Bro, vad gör du? Bro, vad gör du?